Sono Simeno Stense, Ilya Chemson, Ruta Panemato. Vinka. Ja, jag håller på att filma. Vi vinkar till en koppel. Ja, gör det. Här är liten, här är liten. Hej, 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 hej! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! En jättestort gäng. Han ligger efter ja, här måste vi heja på. Som faktiskt går, inte ligger i den här första klungan idag, utan han ligger just nu i andra klungan. Ja, fler åkade på väg in här. Hej, hej! Vakter ingenting? Nej. Hej, hej, hej! Ja, genom kontrollen här hade vi nu också Rickard Tinell, nummer 52 här, och Thomas Gästrumbacken från... Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Så!